Hejsan! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn, så en YouTube-serie har som tidsfördriv när du äntligen kanske lyckats lägga barnen och du vill se någonting annat än Bolibompa-draken skutta på TVn. Eller ens i din mobil efter en resa där det var lite grinigt på slutet. Hoppas du mår toppen. Christian Hedlund heter jag. Det här är den fortsatta genomspelningen av Limbo. Och har du inte sett de tidigare avsnitten så tycker jag du ska hoppa dit och se dem i spellistan som heter Barnen och TVn. För det är ett fantastiskt spel. Och jag ska försöka överleva. Du vet hur det brukar gå. Jag är med på att jag kan aktivera den här på något sätt. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra sen. Vi provar här. Hur långt kommer du då? Okej. Okay. Och hur lång... Nej då. För jag tänker att den där... Okej, den skjuter ditåt. Och den där då? Den skjuter ditåt. Hur ska jag välja... Aj. Okej, jag var tvungen att prova. Hur ska jag överleva den där? Den här liksom. För jag kan toppa ner här, eller hur? Nej! Det kan jag inte. Okej. Okay. Ja, den tar ju lite tid att ladda upp, eller hur? Så här. Ska bara kolla den. Hur lång tid tar det sen, då? Nej, det går ganska fort. Alltså. Men kan jag göra så här, då? Vänta. Hopp. Jag tänker, kan jag få den här och skjuta sönder den här? Typ så här. Nej, det gick inte. Så då handlar det ju mer om timing. Åh, hjälp! Det var inte meningen. Och så skjuter. Okej, nu tar vi det här från början. Jag måste ju locka den här jäken och komma hela vägen hit. Alltså hur? Okej, nu tänker vi igen. Nu ska vi se. Går den här att göra någonting med? Vänta. Oh, nej, okej. Den här, jag tänkte om den går... Den här går inte att göra någonting med. Det är omöjligt. Så jag måste ju på något sätt stoppa. Men hur gör jag det då? Kan jag skjuta? Vänta. Men det där gick inte bra. Jag undrar om det är någonting jag missar. För den här kan jag inte göra någonting med. Kan jag, vänta, vi provar igen och försöka locka hit den här jäken. Och det är ingenting jag missat här borta. Någon låda eller någonting. Ja, men det här är ju en låda. Kan jag göra någonting med den? Kom igen, lådan. Ja, där var det el. Jag tror inte att lådan är någonting som ska vara med. För att den här... Okej, det här kan bli ett väldigt frustrerande avsnitt av Limbo. För att den här... Han hade inte hamnat... Aj. Förstår du vad jag menar? Om jag sätter så här... Om jag gör så sätter jag igång den där. Och så bara... Hur snabbt kommer den igång igen? Aj, den kommer igång rätt. Oj, brutalt! Pojken. Okej. Okay. Så, den där kan jag sätta igång. Så. Men det hjälper ju ingen inblandad. Ja,
hjälper inte heller. Och den går bara fram och tillbaka den där. Hur ska jag då? Nej, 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 nej. Aj, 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 aj. Välkommen till det mest frustrerande avsnittet av serien Limbo någonsin. Men du. För jag tänker att den här... Nej, oj, hjälp, det var inte meningen. Den här är ju problemet. Då frågan, den gick inte att skjuta sönder. Ska vi se. Rätt. Nu är jag lite nyfiken på om det är så dumt att kulorna stoppar dem. Nej. Aj, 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 aj. För det här känns som att... Ser du kugghjulet under den här kanonen? Tänkte att den går att vrida på något sätt. Jag gör så här ändå. Nej. Nej, men åh. Skip! Jag tänker på delayet in när den varvar upp. Om jag kan utnyttja det på något sätt. Drrrr. Eller om jag kan... Kan jag komma åt den där sladden på något sätt? Nej. Tänkte, okej. Åh nej! Ah! Titta inte på vad jag hoppade. Nu tänker vi. Den här kan jag aktivera så där. Så grejen är att skotten går ju hela vägen. Så jag måste ju ha någonting i så fall som stoppar. Se om det inte kan få med mig den här lådan. För den får jag i alla fall inte över stupet. Så det spelar liksom ingen roll. Kom. Nej. Så det går inte. Och det finns ingenting här. Eller? Någonting jag missar. Det är någonting jag missar av att den här åker tillbaka hela vägen med mig, eller? Ja, åh jävlar! Det var inte meningen. Jag kanske måste få den här att skjuta mer på den här kanonen. Förstår du? Locka det här geväret, höll jag på att säga. Den här turreten. Till att faktiskt skjuta mer här. Vet inte, det ser ut som att det... Jo, titta, den ryker! Titta! Tamme 17. Yes! Så! Så man måste tänka lite ibland. Det är jobbigt. Speciellt på internet. Gött. Det var nästan för logiskt. Åh nej. Vad är det här nu då? Ja, det verkar ju inte vara någon el i det i alla fall. Men... Och dit kommer jag inte. Okej. Okay. Här har vi en låda. Går den att dra? Hur gick den? Vadå? Nu kommer det hända någonting. Jag tar med mig den här. Åh! Oh. Okej. Okay. Ramlar jag då? Nej. Oh! Okej, och hur länge kan jag stänga av det? Ja, den där, det är en mätare där under. Okej. Så då hjälper absolut inte den här. Då är frågan, vad fasen... Okej, men jag skulle ju behöva komma dit över. Ah, jag tror jag vet. Jag tror jag vet, nu ska vi se. Kom tillbaka. Och så tar vi en låda som får stå... Aj. En låda som får stå där. Så har jag någonting att hoppa över på. Nej, det har jag ju inte. Aj, aj, aj.
Vänta, din stege där. Vad händer om jag går hit då? Här är ingenting, eller hur? Nej. Och där uppe är en stege. Kan jag försöka få den här att landa? Kanske. Kanske. Kom hit, knappen. Och så tar vi den där. Jag kommer ändå inte nå dit upp. Och jag kan inte ta med mig lådan och flyga, okej? Okay? Testar vi, se, kolla vad som, hur det ser ut här. Det behövs ju en låda hit. Men frågan är, hur får jag en låda dit? Sådär, men jag behöver ju komma upp efter. Hur gör jag det? Jag når ju aldrig upp hit, även om det är två lådor. Ah! Titta! Titta, titta, titta! Såg du vad som hände här? Då ska vi se. Och det blir... där. Nu ska vi se. Kolla nu. Spring, pojk. Så jag hinner hit. Så. Och så när den kommer, när den stänger av nu, så är jag här uppe. Och då fångar vi lådan. Titta. I made it. I made it. Nej, men den här... den, va? Va? Wow! Okej. Okay. But why? Vänta nu. Vänta nu lite. Så menar du att jag ska få upp den här lådan? För att... var ska jag någonstans? Jag ska ju inte ner hit, eller? Jag måste se vad som händer när jag trycker på knappen. Aha, titta, såg du, dörren öppnades. Så du... chonk. Okej, okay. Då behöver jag alltså hämta den här. Hur fasen hämtar jag den lådan? Aj. Når jag det där utan att ha lådan? Det gör jag. Bra, då behöver jag alltså med andra ord bägge två. Hur nu det ska gå till. Kan man placera den här på något sätt så att den... ja, klättra upp och fånga lådan? Frågetecken. Vi testar. Det måste ju ha med den här fördröjningsmekaniken att göra på något sätt i alla fall. Så. Sådär. Och så. Men den åker ju bra jäkla långsamt. Så nu ser vi om jag kan springa hit då. Hämta den här. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Oop, hjälp! Titta! Så då behöver jag bara komma upp hela vägen här. Det gör jag ju inte. Men hur ska jag kunna... hur... ska jag få med mig två lådor? En låda duger ju tydligt inte. Så då behöver jag den andra. Men hur får jag med mig den? När jag bara kan trycka på... i och för sig... aj! I och för sig... Kan jag springa hela vägen runt? Hinner jag det? Det gör jag inte. Jag behöver den här. För att... eller? Nu... jag behöver få upp bägge lådorna hit först. Och då ska jag se, hur gör jag det? Då måste jag ju ha en... jag måste ju komma... så jag kan ju få upp den här glidandes i taket här.
Men jag hinner ju inte runt och fånga den. Se vad som händer. Den flyger dit. Och så, ja, den tar sig hela vägen dit. Det kommer jag aldrig hinna. Hur mycket är en spring? Eller? Du kan ju inte vara här borta dock. Eller är det där den ska vara som får lite mer fart? Ser du? Skicka upp den nästan hela vägen. Så du? Sådär då. Jag kommer aldrig hinna det här. Det är omöjligt. Det här är omöjligt. Ja, jag hinner inte runt. Och så glider den ner. Det är rätt tydligt att jag behöver båda lådorna innan jag gör någonting annat, eller hur? Aj. Och det där hinner jag ju absolut inte. Oj, oj. Och jag kan inte få upp dem den här vägen. Nej, för här tar inte strålen. Det här var svårt. Nu ska vi se. Och jag ber om ursäkt om du sitter och tittar på det här och redan har löst det. För ibland när man står så här framför det så är det så svårt att få ihop det. Testa igen så här. Vänta! Jag tror jag kom på. Bear with me nu. Nej! Okej, det här behöver ju inte du se en gång till. Så, jag gjorde rätt den här gången. Och så kommer du ner. Jag fick en idé. Och jag tror att det här kan vara lösningen. Så. Nej. Så. De ska inte bägge två upp. Det är någonting annat magiskt som ska ske. Där. Spring, pojk. Springpöjk, det är väl ett yrke som dog ut. Eller? Vad tror du om det där? Och så gör vi så här. Skynda pojk. Ibland sitter en bit in, men det kommer fram till slut. Hisnande. Jaha. Oh, där är en någonting som... Det gör så här. Den ska tydligen skjuta av den här håriga linan. Åh nej, hoppa! Aj, nej! Let's never speak of that again. Ja, just det. Så... Så. Vad är det där bakom? Jaha. Jaha, jag hade inte kunnat komma förbi annars.
Jag vet inte att jag gjorde det där direkt. Oh! Oj, hjälp, okej. Okay. Då så, den tar vi med oss om vi ska... Vad är det här? Hur länge håller den där i sig? Kommer jag falla nu till min död? Upp och ner. Ska jag ta med mig lådan? Ska jag lämna lådan? Varför är det upp och ner? Är det här okej? Okay? Jag undrar, jag ska ta med mig den här. Jag undrar var det här tar vägen någonstans. Jag kanske inte ska hit alls. Nej. Okej, okay. Det var roligt så länge det var det. Jag kanske ska dit sen. Vad vet jag. Ta med oss lådan i alla fall. Jag vet inte om det här spelet är sånt som passar på kvällen och titta på. Det känns ändå som en... Jag tar med mig den här. Alltså jag gillar ju Limbo. Jag tar med mig den här tror jag. Men nu... Kan jag klättra upp? Okej, den var jag inte beredd på. Men det här leder ju ingenstans. Så då måste jag göra sådär. Den här lådan tar jag med mig. Ska vi byta... Nej men vänta nu, hur går det till? För att jag kan inte få med mig jag kan inte komma upp om jag inte har lådan, nej. Det går ju inte. Okej, nu är jag med. Då får du stanna här. Så du blir på perfekt avstånd, så. Nej, men det här går ju inte. Jaha. Så jag kan komma hit. Men inte längre, eller? Jag fortsätter gå. Så det såg ut som att det var en vägg här. Det var det. Vad är det för ljud? För här kommer jag ju ingenstans, nej. Och inte kan den här slå på en knapp heller, va? Och den behövs för att jag ska kunna komma upp överhuvudtaget dit. Men jag kommer ju inte ner, för jag kan ju inte slå. Wow! Ah! Vänta lite. När jag nu dog så fick jag börja om här borta. Det talar om för mig att kanske ha den här hissen. Nu blir jag lite nyfiken på vad man kan göra med den här. Kanske har den här hissen med saken att göra mer än vad jag tror. Oh, nej, inte så i alla fall. Nu ska vi se här. Jag måste ju ha lådan. Det står klart. Så den tar jag med mig. För annars klarar jag inte det här. Och sen måste jag ju vara väldigt med på att den där börjar skjuta, ja. Fast, nu ska vi se. Nu kommer lådan här, va? Yes. Jag kommer ju inte upp dit. Jag måste se om det är någonting jag missar här borta. För hissen kan jag inte göra någonting åt här, eller hur? Nej. Och här kommer jag inte upp. Är det någonting där borta som jag ska åka till? Det är mycket frågor, inga svar. Och jag kan inte aktivera knapparna när jag är där nere, så det måste ju vara så att jag ska åt det här hållet. Vänta, jag kom på en idé. En idé. Wow! Undrar om jag kan... Nej, det kunde jag inte. Livsfarligt då. Nej men...
Försöker skjuta på lådan. För det här, jag kommer ju inte upp här. Och då måste jag ju... Ta med mig den här lådan igen och går hit. Är det någonting jag missar här? Det gör jag. Hur får jag gravitationen att vinklas härifrån när jag är här uppe? Jag är jätteförvirrad. Det är kanske där jag stannar och så ber jag om hjälp i kommentarsfältet, för att just nu så my head hurts. Jag är inte riktigt säker på hur jag ska göra faktiskt. Jag frågar dig om hjälp. Om du ser lösningen klart som korvspad, så vore det väldigt intressant att höra. För den här, jag kan inte göra någonting åt det här. Ja, men berätta gärna. Tack så mycket för att du kollade. Jag fick huvudvärk. Jag hoppas du hade det mycket trevligare. Fick inte huvudvärk på riktigt. Men det här är spännande. Den här nöten vill jag knäcka tillsammans med dig. Kommentera nedanför och tack så mycket för att du kollade. Hoppas du tyckte att det var lite halvkul sådär. Som sagt, mer finns i spellistan Barnen har TVn, så om du är ny till kanalen. Roligt att du kikade in. Må så gott och ta hand om dig. Bye bye.